I denna genomgången så ska vi ta och göra uppgiften bredden på en tavla är 8A och höjden 6A. Tavlans ram har bredden A. Det här är bredden A. Och då har vi ju en bredd A här också. Det här är ju också A däremellan. Visa att bilden utgör halva tavlans area. Och då så tar vi bilden area som vi måste hitta, räkna ut, dividerat med hela tavlans area. Och bilden, då är det ju bilden, det är ju den här som vi vill ha arean på nu först. Och arean får jag genom att ta bredden gånger höjden. Och bredden här, den är ju då 8A, det är ju därifrån till dit. Och en sån här ramen är ju A, sa vi ju. Så det här, då måste vi ta bort A och A, det vill säga 2A måste vi ta bort ifrån 8A. Så då får vi 8A minus 2A, det är ju 6A. Så den här är ju då 6A där. Och sen så ska vi ju då också titta på den här. Och då har vi också att vi har hela är 6A. Men sen har vi ju då när vi ska räkna ut bredden här. Det vill säga då är det ju bara hit. Det vill säga då ska vi ta bort det där A1 och detta A1. För det är ju liksom en hörna här. Så då får vi ju att höjden är 6a minus a minus a, det vill säga 4a. Och arean får jag genom att ta 6a gånger 4a. Nu så tittar jag på, går jag tillbaka till denna. Och då har vi bildens area. Det är ju 6a gånger 4a dividerat med hela tavlans area. Då är det ju 8a och 6a, det vill säga 8a gånger 6a. Och detta är då 24a uppe till 2 dividerat med 48a uppe till 2. Och nu om jag tittar här så ser jag 24 delat på 48, det är ju en halv. Om jag förkortar 24 48 delar så kan jag förkorta det med 24 i täljare och 24 i nämnare och ändå få heltal.